Hallå och välkomna till Swedish Linguist YouTube-kanal. Jag heter Fredrik och idag ska jag prata om en speciell grej som händer i det svenska språket med bokstaven R. Så jag har 5 stycken ord. Så jag vill fråga er om ni vet hur de här orden stavas. Så vi har kurs, ord, snart, barn, kärlek. Och de stavas alltså så här. Kurs, ord, snart, barn, kärlek. Men vad händer egentligen med R-et? Och det ska jag prata om och förklara i den här videon. Men först så vill jag bara säga att om ni gillar mina videor får ni jättegärna prenumerera på kanalen, lämna kommentarer, likea den och dela den. Då blir jag jätteglad. Så nu ska vi då prata om vad som händer med R och de här 5 stycken andra konsonanterna. Och ni kanske tror att R-et helt enkelt försvinner, men så enkelt är det inte. Det som händer är att istället för att uttala de här bokstäverna separat så fungerar R-et som en slags modifierare för just de här 5 konsonanterna S, D, T, N och L. Och det som händer är att konsonanten blir retroflex. Och retroflex, det betyder att man drar tillbaka tungan, man rullar tillbaka tungan. Så istället för att tungan är rak, som i S, så rullar man tillbaka så det blir sh. Så istället för att säga D så säger man d. Fattar ni? Jag ska förklara det här lite mer detaljerat. Men först vill jag bara säga att det här händer bara med rullande R. Så i södra Sverige, där man pratar med skorrande R nere i strupen, då uttalar man bokstäverna separat. Och även i finlandssvenska uttalar man dem separat. Så det här händer i Sverige med rullande R. Okej, så först tar vi S. Och ett vanligt S, tungan är rak. När vi säger RS, då gör vi S-et retroflext. Vi rullar bak tungan, vi böjer tungan bakåt, så det blir till ett sh. Jag vet inte om det går att visa. Alltså S, tungan är rak. När det är RS så rullar vi bakåt. Sh. Sh. Så till exempel person eller kurs, som vi jämför då med ett vanligt S som i buss, och vi tar ett ord med RS som person. Så buss, rak tunga, person, böjd, bakåt rullad tunga, person. Och notera då bara att man säger alltså inte person eller kurs. Man säger inget r, utan R och S smälter samman och blir till ett retroflext S, person, kurs. Och notera också att den här bokstaven är annorlunda från TJ, som är tjej eller tjena. För i TJ, sh, då är tungan också rak, sh. Samma som i engelskans she. Men i sh, då har man böjd tunga, sh. Och den här bokstaven finns också i andra språk, som i ryska eller polska eller i kinesiska, och alltså norra Kina, nordkinesiska dialekter, som är sh. Ja, sen har vi d som blir till d. Så ett vanligt D som i mod blir till ett d som i ord. Så d, vanligt D, rak tunga, ord, rd, d, böjd tunga. Det är
lite som att du skulle prata med en indisk eller en afrikansk dialekt. And because they speak a little bit like this with this little bit tick T and D. Så jag vet inte om det hjälper att tänka så, men det är liksom böjd tunga. Rak, böjd. D. Så okej, så det blir samma sak också med T. Så vi har vanligt T, T och RT, T. Böjd tunga, T. Som i till exempel om vi jämför mat, vanligt T, mat, med snart. Eller vi jämför kvalitet, TT, med kvarter, ter, t. Och samma sak händer med N. Så vi har RN som i barn. Men om vi jämför med ett vanligt N som i plan. Du hör inte direkt någon skillnad. Plan, barn. Men du känner skillnaden i munnen för att tungan är retroflexad. Och samma sak med L som i smal. Eller namnet Karl. Du hör ingen skillnad, men du känner skillnaden i munnen. Det kan kanske hjälpa att tänka på att alla de här konsonanterna uttalas på samma ställe i munnen med tungan i samma position. Sh, t, d, n, l. Samma plats, samma position med tungan. Och det här händer också mellan ord. Så om du har ett ord som slutar på R och nästa ord börjar på någon av de här 5 konsonanterna, så händer faktiskt samma sak. Så till exempel för 2 år sedan, eller lär dig mer svenska, eller hur säger man det? Men det svenska R-et är ganska svagt, så ibland faller det också bort i slutet av ord. Så du kan också säga hur säger man det? Så du kan alltså säga både hur säger man det, men inte hur säger man det. R och S, de gillar inte varandra på svenska. Och R-et påverkar inte bara den konsonanten som kommer direkt efter, utan om det kommer fler konsonanter i den här gruppen efter den första, så påverkas de på samma sätt. De blir också retroflexa, som i till exempel först eller i namnet Ernst. Så du säger inte Ernst, du säger Ernst. Jag ska ge er några exempel på ord. Jag ska säga dem och ni ska gissa hur de stavas. Så, nummer 1. Mars. Mars. Fördel. Fördel. Hörn. Hörn. Fortsätta. Fortsätta. Svart. Svart. Förstå. Förstå. Jorden. Jorden. Ja, jag hoppas att ni har uppskattat den här videon. Jag vet att detta är väldigt ointuitivt för de flesta. Och jag tycker också att det är lite konstigt. Men det är lättare att säga förstå än att säga förstå. Vi är lata helt enkelt. Men ja, ha det gött då, så ses vi i nästa video. Hej hej!